Vad var koden? Jag jobbar här. Coolt. Förlåt. Det här går inte. Men, one more time. Vi ses i Colorado. Vänta. Jag tänkte göra en sån här. Slänga upp, ta den. Du ska få dig i dag. Vart är, jag menar Fiona, vart är... Varför sa du inte din replik? Jag har ingen replik.